Ja, vi fortsätter programmet och går över till den mer praktiska delen, som Johan sa. Mikael Hannesén heter jag, är företagare, arbetar med skadesanering och skadeutredningen här i Vasa. Jag har också arbetat inom forskningssamarbete mellan Vasa och Umeå under många år. Riva eller renovera har vi som rubrik. Att riva en fastighet kan ju bli aktuellt om skadorna är väldigt omfattande. Men det är många faktorer som ska vägas in i ett sådant här beslut. Här kommer jag bara att se på den tekniska diagnosen och tar en ställning till ekonomiska eller andra faktorer. Vi ska se på ett par exempel ur verkligheten. Vi har intervjuat två ägarna till två fastigheter som berättar om sina erfarenheter och vilka beslut som de har kommit till. Här finns också en intervju med Vasa stads byggnadsinspektör Matti Karjanoja som berättar om byggnadsövervakningens roll. Hur den ser ut idag och framöver. Vi ska se på de här intervjuerna. Att göra sig av med en cykel som är slut är inte svårt. En helt annan sak om man ska göra sig av med ett helt hus. Här har vi ett hus som är byggt i olika etapper på 70-talet. I huvudsak hade fungerat som kontorsfastighet. 95 flyttade planeringsbyrå Citec in och 2010 genomfördes en omfattande konditionsgranskning som ledde till ett överraskande resultat. Hur märkte ni att ni hade problem med byggnaden? No, det var ju en väldigt gammal byggnad, så det är klart att det var olika typer av inomhusluftproblem framför allt var det ju som gjorde att personalen började känna av problem. Och det fick oss då att gå vidare och undersöka saker. Ja. Vad var er nästa steg när ni märkte att här har vi problem? Då nästa steg var ju just att utföra en ordentlig konditionsgranskning. Och sen tog ni ett dramatiskt beslut. Ni sa att vi river fast ni hade beslutat att ni skulle göra en renovering först. Vad var det som fick att ta det beslutet? No, det var två saker. Dels så var det att med en gammal byggnad så kan man ju aldrig få som helt ny fast hur man renoverar. Och det andra var ju det att vi fick också ett ökat behov av mera utrymme på samma gång, så att det var två saker där. För att ta ett sådant beslut som ni gjorde, hade ni bra nytta av en fastighetsundersökning eller vilka dokument baserar ni er på? Ja, absolut. Det var ju det här med en ordentlig gjord konditionsgranskning så får man en diagnos som man kan lita på. Och det var nog det som var en kanske den allra största orsaken till att det var lätt att ta ett sånt här beslut. Mm. Här står vi nu framför en nästan inflyttningsklar byggnad. Hur ser du på beslutet idag? No, jag är nog väldigt nöjd med beslutet. Det har nog mognat i rätt riktning så att säga. Mm. Ert företag sysslar med planering. Hur ser du på planeringsprocessen? Vad kan vi göra för att bli bättre med tanke på inomhusluften? Ja, att följa med forskningen inom byggteknik och inom materialområdet och allt möjligt sånt, det är ju självklart viktigt. Mm. Men att också ta med erfarenhet och kunskap från folk som faktiskt har utfört granskningar och gjort byggjobben, det är lika viktigt tror jag. Alltså det här samspelet mellan teoretiker och praktiker är nog väldigt viktigt. Du är inte bara planerare, du är också fastighetsägare. Ja. Vad skulle du säga till dem som förvaltar fastigheter? No, jag tror att man borde ha en kontinuerlig uppföljning av inomhusluften och konditionen överhuvudtaget. Ungefär som bilbesiktning. Ja. Jag har svårt att tro att det skulle vara någon nackdel. Mm. Ja, vad tror du nu om den här byggnaden? Vad har han för livslängd? Den gamla byggnaden hade ju 40 år cirka, så jag gissar nu då på 100 år. Jag tog kontakt med stadens byggnadsinspektör för att höra myndigheternas syn på inomhusluft och fuktproblem i byggnadsprocessen.
På tal om inomhusluft, på vilket sätt kommer det fram till ert skrivbord på byggnadstillsyn dagligen? Tarkastuskäynneillä usein rakentamisvaiheessa oleva talo niin ei ole välttämättä asianmukaisesti suojattu, jolloin kosteutta, rakennusaikaista kosteutta pääsee sisään. Ja sitten jossain muodossa kiireesti, kun valmistetaan taloja, niin kosteuden pitää päästä ulos. Ja silloin ihmiset on jo siellä asumassa. Se, kun valmiita rakennuksia tarkastetaan, niin pyydämme rakentajalta tämmöisen tarkastusasiakirjan, johon on nämä kosteushallinta-asiat omalla allekirjoituksella valvottu. Händer det sig att ni ren på ritningsbordet när ni får in konstruktionsritningar till er byrå upptäcker sådana fel? Joo, meillähän me käsitellään noin 750 lupaa vuodessa, mutta meidän rooli on oikeastaan se, että me tarkastetaan ennen kuin ne piirustukset tulee, että ne on ammattilaisen tekemiä ja riittävällä kokemuksella. Aika harvoin me löydetään virheitä, varsinaisia virheitä, koska kuitenkin piirustukset ei ole lupavaiheessa vielä kattavia. Ne ei ole vielä työpiirustuksia, joilla talo rakennetaan. Siellä on vasta se pääperiaate esitettynä. Med din erfarenhet av byggnadskontroller, har du några exempel som du vill berätta om? Puhuttiin aikaisemmin, että on piirustusvirhe. Ja ne oli tämmöisiä puutaloja, jossa lämmön eriste kesken rakentamisvaiheen vaihdettiin. Eli meidän lupapiirustuksissa niin siellä oli niin sanottu Ecovilla-ratkaisu, joka oli siis tämmöinen hengittävä lämmöneriste joka suuntaan. Sitten rakennusporukka vaihtui kesken ja he päättivät, että he vaihtaa sen mineraalivillaan. Sitten vuoden kuluttua asukkailla tuli ongelmia erilaisia ja kun asia lähdettiin tutkimaan, niin kosteus, tämä muovi oli jäänyt pois kaikkialta. Eli lämmöneristeet oli liti-loti-märkiä sieltä sisältä, kun ihmisten aiheuttama hengityskosteus, kaikki muu meni rakenteisiin. Ja tämmöistä tapahtuu 2000-luvun Vaasassa. Kommer ni att utveckla ert sätt att övervaka fuktproblem inomhuskvaliteen? Kyllä me tähän asiaan joudutaan vielä paneutumaan. Meille tulee nyt nämä passiivitalot, tiiviysasiat tulee korostumaan. Ja tämä aiheuttaa kyllä meillä niin kuin paljon pohtimista ja miettimistä, että ne asiat menee oikein ja me voidaan painottaa oikeita asioita. Tämä on sitä tulevaisuutta, että tästä mä en vielä voi kokemuksesta kertoa niin kuin tässä aikaisemmassa asiassa. Här har vi då ett hus som är byggt 74. 89 så byggde man nytt tak, åstak istället för platt tak. Och 95 så flyttar familjen in i huset. Och här har vi Mia och Antti. Hur kom ni på att ni hade problem i huset? Jag hade väldigt mycket huvudvärk så fort jag var hemma. Ja. Därför märkte vi av att det var någonting som inte stämde. Vad började ni göra då när ni märkte att här är något problem? Ensin me otettiin itse asiassa yhteyttä tuohon homekoiraan ja pyydettiin heitä sitten tänne tekemään sitä homekoiratutkimusta. Ja ennen sitä, kun Mialla oli näitä päänsärkkää, niin oli myös sitä, että omattiin tätä hajuongelmaa. Aina kun oltiin poissa, aina kun tultiin kotiin, niin tuli sitten hajuongelmaa. Vad är lätt att få proffshjälp? No, vi fick ju nog söka, men vi blev ju rekommenderade av han som hade den här mögelhunden. Att en firma då som kom hit och hjälpte oss. Hur kom ni fram till ert beslut? Ajatus oli kyllä se, että talo korjataan. Sellainen käsitys meillä oli, että se voidaan korjata. Ja sitten kun sitä ruvettiin purkamaan pikkuhiljaa, ensin pieni alue ja sitten vähän lisää ja vähän lisää ja sitten lopulta tultiin siihen tulokseen, että se korjaaminen olisi ollut niin kallista, että ei millään enää ei kannata tehdä. Sillä hinnalla saa jo lähes uuden talon.
vi vill ju inte lämna det här vidare till någon annan då vi har vetskap om att det kan vara dåligt under grunden. Inte kan vi leva med det. Det vore hemskt att tänka sig att man ska sälja det vidare. Utsidan av huset avslöjar egentligen inga problem. Och väl inne får man intrycket av att huset går att renovera. Vi har så långt med renoveringen. Ja, det är ganska ihåligt. Ja. Men problemet finns i grunden. Dels ligger den för lågt i förhållande till marknivån utanför sockeln. Och under grunden saknas kapillärbrytande markskikt, vilket gör att fukten i marken sugs upp i betongplattan och vidare in i golv- och väggkonstruktioner. Finns det då på staden någon kontaktperson som man kan ha hjälp av som kan för ärende vidare? Kyllä siellä on, on henkilö, mitkä kanssa voi viedä asia eteenpäin ja on luvannut auttaakin. Toki sun edelleen se on raskas prosessi joka tapauksessa, mutta kyllä sitä saa apua, kun vaan osaa ja uskaltaa kysyä ja se on muista kiinni. Till familjen önskar vi arbetsglädje och till alla planerare, byggare och förvaltare säger vi. Vi måste allihopa jobba hårdare för att göra bättre hus. Så där, det blev rivningsbeslut i båda fallen. Vi hörde att båda hade en fastighetsundersökning som en faktor att stödja sitt beslut på. Och Rune Westergård berättade att han kände sig rätt bekväm med sitt rivningsbeslut. Det här ställer ju stora krav på en riktig diagnos på omfattningen av skadorna. En undersökning så genererar ju en stor mängd data. Bakgrundsinformation, fuktmätningar, materialprov, luftprover. Och det är allt det här som vi ska sammanställa till en begriplig rapport. Fast vi har en struktur i undersökningen så börjar det bli kognitivt rätt utmanande att sammanställa alla data. Och det finns risk för att orsak, omfattning och åtgärder som bör framgå i rapporten förblir oklara. Vi ska se här på ett koncept som vi utvecklar för att bättre kunna hantera det här data. Informationen, få en bättre diagnos. Själva processen ser ut så här. Den är överskådlig för alla berörda förvaltare, användare och arbetshälsovård. I de här olika boxarna så finns de arbetskedjor som undersökningen är uppbyggd runt och den information som genererar en rapport i slutet. Sen har vi för respektive projekt en estimerad tidslinje. Vi får ju regelbundet respons från speciellt användarna. Att man inte vet hur länge en undersökning tar. Vi är för dåliga att informera. Så här fungerar själva verktyget. För att lättare kunna tolka den här informationen vi lägger vi på transparenta lagar med information ovanpå varandra. Och så här ser layouten ut. Det kan vara en tablett, en laptop, en bordsdator eller som vi jobbar på. Och det är en webbaserat verktyg.
Sen lägger vi på olika mätvärden, ventilation. Ser att vi har, samtidigt som vi har det här verktyget framför oss, så har vi tillgång till mätdata och har möjlighet att snabbt kolla upp de här data. Sen kan vi lägga på hälsosymptom. Samma sak här, vi har tillgång till vårt mätdata. Vi kan lägga på fuktmätningar. Med det här verktyget så uppnår vi tre stora fördelar. Vi får en bättre kontroll över helheten. Vi får en överskådligare process. Och vi får framförallt synergi mellan mätresultaten, som är väldigt viktigt om vi ska kunna göra en riktigt bra diagnos. Ni ser ju att det här verktyget kräver ju samarbete. Gränsöverskridande samarbete. Men finns det vilja, finns det motivation, så är jag övertygad om att det här blir ett verktyg som kan lösa en hel del inomhusproblem. Tack.